Vackert, rogivande och tryggt. Det är så Ängelholms strandliv kan beskrivas. Stadens 6 kilometer vita sandstrand vid glittrande hav och med rödklädda strandväktare gör Ängelholm till en uppskattad och välbesökt sommarstad. Sedan 2006 har Ängelholms stränder bevakats. Strandvakten är ett projekt som drivs gemensamt av Ängelholms kommun och Ängelholms simsällskap med ledning och samordning från kommunen. Sedan 2010 är även andra samarbetspartners med i arbetet och utvecklingen går framåt. Utbildning och utrustning ses kontinuerligt över och 2011 togs ytterligare ett steg då ett samarbete med Tylösands livräddarskola etablerades. Strandvakterna utbildas, övas och tränas för att kunna hjälpa personer i någon form av nöd. De har en omfattande utbildning i sjukvård och omhändertagande och bistår med hjälp med allt från omläggning av sår och getningstick till livshotande drunkningssituationer. Strandvakterna är klädda i rött för att synas ordentligt och bevakning sker i anslutning till de torn som står på strategiskt valda ställen längs stranden. Vi kommer nu att få följa en fingerad olycka. En flicka har försvunnit och larmkedjan dras igång. Jag hade utfattat, jag larmar SOS. SOS 112, vad har inträffat? Jag har lämnat Vänersborg. Ja, det är strandvakt Ängelholm här. Vi har ett förmodat drunkningstillbud ute i vattnet. Vi ser under pinnen i Klitterhus. Klitterhus. Ja, under tiden då jag pratar här så är mina kollegor inkopplade i samtalet och skickar ut räddningstjänst och ambulans till henne. Vilken brygga är ni på? Ambulans 64-93-60, prio 1, räddningsuppdrag, drunkningstillbud, Klitterhus. Hej, detta var från SOS Alarm. Jag har ett drunkningstillbud Klitterhus. Det är en 3-åring som saknas på stranden. Ja, hur länge har han varit borta? Okej, och räddningstjänst och ambulans på väg. Okej, men då tar vi och gör som så att vi larmar ut helikopter och sjögående enhet i området. Du kan be insatsledaren att han ringer upp oss så snart han har möjlighet. Ja, det är bra. Tack så länge. Hej. All-
Allmänt anrop, allmänt anrop. Sjöräddningen söker enheter området Skälderviken. Ja. Vi grabbar. Cirka 3 år gammal. Han har sett bikini senast han såg i strandkanten. Höger om ryggen. Höger om ryggen? Han är här. Ja, ja. Jag kan följa. Hur långt ut cirka? Strandkanten såg som senast. Okay. Mamman är på plats där nere. Vi fick ner och kolla. Båten Ängelholm, Sweden Rescue svarar. Vi är på väg mot olycksplatsen vid Klitterhus. Slut, kom. Sweden Rescue, här kallar Rescue Gripen, kanal 16. Ja, Rescue Gripen, kom igen, Sweden Rescue svarar. Vi är på väg in mot Skälderviken och kommer på kontakt med livräddarna där. Och sedan får vi börja söka på flickan. Så svarar räddning 64-30-80, kom. Från 30-80, personen i funnen, ambulans tar hand om patienten. 30-80, det är uppfattat. Klart slut, SOS. Det är många organisationer som engageras när olyckan är framme. Alla har ett gemensamt mål. Att liv ska förbli liv där land och hav förenas.